Klar tills imorgon. Men... Du kanske inte tror det, men jag har faktiskt en väldigt stark egen röst. Och nu när jag väl har hittat den så tänker jag inte vara tyst längre. Ja, nu är jag säker på att du förespråkar uppriktighet. Och både du och jag vet att det här kommer bli en prioriteringsfråga. Varför har du läst Pippi för mig då om du inte vill att jag ska vara lite busig ibland?